privat, säg vart ska du gå? Jo, jag ska till arbetsförmedling. Men oj, vad all sin dag står på? Jo, jag är hatad av Sveriges ledning. Men oj, så tråkigt och vilket besvär. Det blir så bråkigt när du arbetslös är. Du går här och stämplar, kommer undret och ske. Det är ingenting dämpas när du hamnar i fas 3. Hej hopp du filur, varför är du så tvär? Jag älskar det rena svenska riket. Varför går du då och tjurar i förorten här? För sällan jag träffar min lika. Men oj så kände jag att allt går i kras. När ingen är lämplig enligt den svenska ras. Att leta i blindo efter åsiktskamrat. I flashbacks limbo du går ner i spagat. Hallå lurifax, vem lurar du nu? Jo, jag lurar de flesta i landet. Men varför gör du det? Vilket fasligt ger du? För det var val och det var jag som vann det. Alla dessa öden som händer i ditt land. Trots vänner du gör det, ger du resten kalla hand. Så kan det gå på demokratiskt vis. Några guller får och resten får ris. Varför sjunger jag denna stingsliga sång? Jo, jag är luttrad och skärrad. Men varför är den då så tjatig och lång? För jag är av samhället ärrad. För Sverige mår illa, det borde vara klart. Inte mycket att gilla, nedmonterat med fart. Att rösta är det enda du kan ta det till. För få landet en bit dit du vill. Att rösta är det enda du